Took a swing at a wrecking ball, and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same, all you can do is play the game. Om ni undrar vad det här är, så är det triangeldrama till en brandsläckare. Bloms MX. Det här är Rickard Lord. Hello, Snoop boy. What the fuck are you doing? Lord ska få berätta vad som har hänt i helgen medan jag var sjuk. Men först ska han göra klart ett fäste. Vem? Kevin? Kevin? Vem är Kevin? Kevin åker stå. Eller hur, Kevin? Ta du den här i näsan? Brad är det fulaste skrattet på jorden. Kolla Lords min nu. Kolla Lords min när han tar i alltså. Sporty. Say goodbye, refuse to question why I...
I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Lord har gjort världens mest seriösa brandsläckarhållare, kan man ju säga. Japp. Man måste tänka Need for Speed. Tokyo Drift. Okej. Okay. Då blir det gott. Ja, då blir det gott. Det är ett knep. Mm. Lutande brandsläckare och sånt. Det är tufft. Typiskt Tokyo Drift. Och Need for Speed Underground 2, typ. Ja. Men vi skulle ha det på den här. Jag tycker det är gott. Mm. Och framför blir det batteriet, eller hur var det? Japp. Mm. Så kan vajrarna, vajrarna gå här då. Ja. Och även strömtablaget. Strömtablaget. Allt sånt där gutt, gutt, gutt. Fan, vi får gärna ta oss. Här rackar man äta det. Jag kommer in här. 65 och 65. Men det måste ju vara centrerat, va? Annars är det jobbigt. Det blir så jävla pinsamt annars. Ja. Kommer någon jävla titta och bara, det skiljer en centimeter. Brandsläckan pekar åt skogen. Oj, nu flyttar jag bort. Det stämmer fortfarande. Ja. Någorlunda. 65. Ja. Det där är bra. Ja, vilken tyller. Nu ska vi bara ta. Sådär. På bästa, smidiga sätt. Svetsa rakt igenom. Här är det en av det. Ska du helsvetsa den där, eller blir den bara punktad? Jag har inte bestämt mig. Okej. Okay. Det beror på hur smidigt det är. Ah. Känns ju inte som att man behöver helsvetsan kanske, men... Nej. Jag tror inte heller. Sådär, va? Fett. Fett. Sjukt bra. Den där flyttar aldrig på sig. Kasslerfett. Vad letar du efter nu då? En utväg.
Smidig som en giraff, tänkte jag säga. Karate som barnsben. Så det funkar, va? Så det funkar. Då gör man så här. Fästen. Här har G. Slipar och G. Sen har vi vår observatör Annie där. Kolla så alla följer Arbetsmiljöverkets krav och riktlinjer. Det ligger ganska illa till. Ja. Vi kämpar på. Oskar har inte så jättemycket skyddsutrustning. Är det någon som har det här? Det gäller att jobba. Jobba och inte tänka, eller vadå? Materialarage har ju fina handskar på det bygget. Och hörselkåpor. Oh, fina handskar. De var lite tåliga bara. Oh, ja, ja. Titt så fina de är. De täcker ju fingertopparna i alla fall. Ja, vänta här. Lord behöver full sponsring på handskar, hörni. Full sponsring. Full sponsring. 10 000 i handskar. 10 000? Captain Moose 10 000. Det var inte smidigt. Nej, det är det första man får lära sig när man börjar umgås med Lord. Handskar, vad är det för något? Det finns händer. Ja. Det är utgifter som vi inte har. Nej, precis. Det är därför Oskar torkar av sina handskar och tvättar dem mellan. Ja, det brukar vi tvätta och sen så ser han ihop dem. Så vi kan fortsätta jobba sen. Karate. Det är viktigt. Jobba. Jätteviktigt. Gör någonting. Inga träbojor. Inga träbojor. Här kör vi foppatofflor. Foppa. Tofflor. Det här blir nog smutt. Ja. Riktigt smutt. Jag får nästa. Ja. Kan du stänga av svetsen då? Nolla. Och så nästa fäste. Tackar. Jobba. Ha, inget Elmia då. Vad säger de där snoken? Ja, så. Ja. Jag vet. Alltså folk stressar för att komma till Elmia. Jag tycker nästan det är skönt att det inte blev något. På ett sätt. Stressa inte bra. Nej, alla stressar ju hela tiden för att komma till Elmia. Så det kanske var bra att det blev ett sesstår. Man ska ta det lugnt. Ja. Upp och hoppa, lingonsoppa. Nej, det är klart att det är tråkigt att det inte blev ett Elmia. Men som sagt, det kunde blivit jävligt jobbigt för smittan som är. Coronaviruset. Corona, du vet. Corona. Jag drack jag igår. Nej, du vet. Det var skott. Nej, du drack äppeljuice som vanligt. Nej, det är slut. Jaha. Han bara... Det kan vi ta sponsring på. Hel sponsring. På äppeljuice. På ett ekfat. Ja. Så. Jag kan ta en brandsläckare med. Polski. Menar du nu? Vem är det som har sponsrat dig med äppeljuice? Det är Oskar och du. Ja. Den sista flaskan vet inte vem jag fått. Vilken av? Ja, den sista. Den som står där uppe. Ja, men jag hade ju tre. Ja, det är en famous. Jag hade en Black Widdish och sen den där Morange, eller vad den heter. Jag har köpt Black Widdish. Ja, just det. Dina föräldrar fick jag en. Kolla! Vi hävar brandsläckare. Ja.
Tror du någon sprut i den här? Det hoppas vi att vi inte behöver testa. Exakt. Endast vid nödsituation gäller inte chili. Eller om någon nybörjare i depån kommer och drar i spak. Då blir det jobbigt. Får en smäll. En väl riktad karatefinger. Karatefinger. Det blir skitbra det. Ja, det blir gött. Brandsläckare på plats då. Kan man skruva fast den här med vätten? Så kan man hoppas att man inte får den i bakhuvudet. Ja. När man ska köra bil. Och nu när du skruvar fast den här så får du förklara vad som hänt till helgen när jag inte var här. Ja. Lite har det hänt i alla fall. Bakaxel, framaxel. Satan vad gud. Det här är det finaste brandtestet jag sett på länge. Vad har du gjort i helgen då? Jag har ingen aning. Jag har slipat. Vad jag har slipat. Just du har slipat mycket sånt här, ja. Ja, jag har slipat ner alla svetsarna jag har gjort. Gått ett varv och så har jag svetsat i det som inte varit bra. Alltså. Jag har kört klart den här sprängplåten på kopplingen med. Till kopplingen här. 5 mm. Har vi gjort. Så den är klar. Sen har jag bränt in en liten plåt i den här. Som var lite slappt. Och sen har jag slipat lite på det här. Har jag gjort. Så det är som ett barn har lekt. Men det är jag. Eller... det här har ni byggt ihop. Ogge har svetsat. Mm. Har gjort. Ska vi montera så får se hur det ser ut? Ja. Eller ja, folket får se hur det ser ut. Rättare sagt. The people. The people. The people have to see. Ogge, we need to show things here. Where you go? The braid. Very nice, very nice. Bring the braid. Bring in the guns. Ja, Ogge har ju fixat lite på instrumentpanelen också. Plastdetaljer. Yeah. Eller metall, eller jag vet inte vad det är. Det är metall. Det är metall, här ser ni. Det ser lite coolare ut med dem, va? Nu måste vi tänka lite. Ja, vi får ta den så här har vi gjort innan. Inifrån, ja. Nej. Nej. Ett litet knäck här, va? Ja! Har inte gjort så? Jo, men det är ju lite mer plåtar och grejer. Nej. Det är vi som tänker fel. Ja. Ta bort den där. Det är ta bort den. Det är bara så här ska han inte sitta. Du har gjort något fel. Nej, men vad fan? Ja. Så här är det. Så här gjorde jag förr. Som här. Nej, han blev lite stummare nu. Varför tar ni inte inifrån bara? Ja, för det har kokt. Ja, så. Typ. Nu jävlar. Så. Tur att jag snabbspolar det så slipper de se hur långt det faktiskt tog. Ska vi se. Nu ska inte jag garantera det här för jag har inte sett det själv. Jaha. Ja, men vi får se vad som händer då. Så. Sitter den i alla fästena? Snyggt, det är fan helt otroligt. Klick så här bara. Jävlar vad bra det blev alltså. Även gjort ett fäste här. Ja. Så att den sitter fast. Jaha, titta där. Fan vad nice. Jajamän, så här har vi då ett par Hurricane Clip som speeding. Tre stycken. Och endast ett par hullingar här fram som styr på höjden. Ja. Det räcker gott och väl för att vi ska må bra här inne. Sen har Åge gjort ett par plåtar här. Han gjort. Det var hans att göra lördags, söndags. Så ska vi på med en surfplatta här sen. Mm. Av storlek medium. Så vi kan köra bil.
Så, nej, men det känns bra. Det har varit gutt faktiskt. Det är riktigt gutt. Mm. Trean är grej. Full fart. Eagles left tower. Nej, men... Så brädet är ju färdigstämplat. Det tar lite tid som där pyssel, men... Det är skönt att det är klart i alla fall. Så... Vad är det? Framvagnar har vi fått på plats, typ. Ja, det kan vi kolla på. Karate. Här har vi skruvat ihop på båda sidorna. Så nu har vi ju... Så här ser det ut. Nu ser det laksidigt ut. Och han tar i där. Ja. Ja, fast det är ju 265 på nu, va? Yes. Det är mina bakdäck. Jag hade inga styrfälgar här. Men går de här på... Så går de andra på. Oh ja. Så det är bra betyg. Vi har ju gått om plats här inne. Och vi har provat lite i uppfjädrat läge också. Och det är liksom, det är inga konstigheter. Det är massor av plats. Alltså. Det är helt galet. Ja. Men när ni ser ju. Det här är ju... Ser ni? I drifting är det här massor med plats. Så här mycket? Ja. I drifting är det mycket plats. Nej, men det är gud faktiskt. Så topplagarna sitter här så... Så det här skiten, nu ska jag bara skruva fast. Utan det här bak inte ska jag fasta den. För vi har variabel kaster i det där staget. Nej, just det. Men tanken är att dra ihop det här nu och sen prova att göra en hjulinställning. När du har satt ihop bakänden också. Så vi vet lite vart vi är någonstans. Ifall tornet ska ut eller tornet. Ja, stöden backar ut. Tornet, ja. Nej, tornet flyttar vi på. Så... Det hänger ihop i alla fall, gör det. Så långt har vi kommit att vi kan börja mäta i hjulinställaren. Mm, så svänga fullt en gång till. Är det fullt? Det är fullt med 265 år, så det är rätt bra ju. Åt andra hållet då. Det är jävligt vettigt där. Ja, men det är gutt. Det blir väl lite mer sen kan jag tänka mig med typ 2, 25, 35 eller vad det blir. Nej. Det blir inte mer. Vinkeln blir oförändrad. Okej. Okay. Det är något bredden på däcket som ändras. Yes. Men vi är nöjda så. Mm. Tror väl inte att det är så mycket mer roligt här. Nej. Jag har fått hem lite bälte. Jaha. QSP. Question, serve and provide. Stämmer det eller är det bara du som kom på något? Det är bara skönt. Okej. Står för QSP, gör det? Titta vad de gör. Q är svårt att hitta någon bra ord. QSP, är det? Ja. Bälten 6-punkt anpassade för Hans. När det är Hans så är de ju smalare uppe vid... Här uppe. Okej. Okay. För att Hans brädat sitter här. Så det är gutt. De andra heter Greta. Greta. Ja, Greta-festen kör vi inte med. Om det är bara Hans här. Diskriminerande moms. Ja, något sånt. Bakaxeln sitter på plats typ. Men är det bara för att kolla så det ser vettigt ut eller? Nej, men det här ska nog sitta kvar här tills vi gör julmätningen så att säga. Ja. De gör ju... Nu har vi satt bakvagnen i ride height här ju. Ja. Har vi gjort? Här. Och så har vi pillat lite här och övermåttat in. Mm. Fan vad lätt det går att justera det. Ja. Det är inget problem. Shit. Så, de här har vägt upp nu. Så det är bara att göra nästa sida. Och då kan ni ställa den på backen. Mm. Eller, ja, det kan vi göra. Men jag har inga... Stöttemplar. Nej, inga stöttemplar. Är de på väg hem eller hur går det med den saken? Ja, vi håller på att diskutera grejer där vi. Mm. KV håller på att rita upp ett par. Okej. Okay. Ja. Fränt. Så smart. Det är inte ofta man får custom made coils. Jo. Det kanske är, jag vet inte. Jag har ingen koll. Nej. Oskar, du är materialen här. Hur ofta får man custom made coils? Alla har det. Alla har det, okej. Okay, bra. Mm. Nej, men till en sån här bil måste du ha det som att vi åker tvåvägs eller... Det enda KV hade färdigt i den här, det var ju vanliga då envägs och sen hade de luftkit typ. Mm. Men då har de fortfarande grundkonstruktionen, infästning och allting. Så
Så det enda de ska göra är att ta ett annat ben, ja, med den inkastningarna, så blir det jättebra. Ja. Här bak så har vi ju slipat också. Och plåten sitter ju ut. Kapar du för en ruta snart? Ja. Annars? Inte mycket har hänt här, mer än det. Det är skitmycket. Jo, men jag menar det. Men... Det är bara saker som inte syns. Jag kan inte bara peka på alla svetsar liksom. Utan... Ja, men kolla. Svets. Ja. Liksom miljoner. Utan nu är det som sagt. Nu behöver vi inte stressa inför Elmia någonting. Så tanken är att bara fortsätta beställa hem grejer. Plocka upp bilen så mycket bara går. Innan vi kör till lack. Vilket är gult. För då slipper du hålla på och göra en massa efterkonstruktioner. Som typ brandfästet här. Då kan man liksom svetsa fast och göra det vettigt. Men att komma dit till den dagen att allting är lackat och så får köra en skruvad plåt på den skruvade plåten så blir det. Ja. Alltså Greta. Och så jobbar vi inte. Nu finns det marginal. Tanken är att försöka banka upp han till gasbilgivning kanske. Det känns inte helt omöjligt. Nej. Utan... Kardanen kommer nu i veckan och då kan vi dunka i stödlagret och då kan vi dunka dit bakaxeln och då kan min far börja rita på adapter med bringarna som sitter ute vid hjulen och det lär ju ta lite tid för han, antar jag. Så det är bra att lägga det på önskelistan och då kan man ju förutsäga att drivlinan är klar. Sen upp i hjulutställningen får vi se att allting passar och allting är rätt. I vinklar. Då kan man släppa det och börja lacka upp allting istället. Och sen är det motorn där. Den tar från BMW, eller hur var det? Ja, men det känns ju sjukt synd att bara plocka ur den motorn i BMW nu. Vi har tävlingsbesiktat BMW när han är ja, just det. Då skulle du ha sålt den i vintras i så fall, om jag ännu inte ska använda den i år. Ja. Får vi få se lite. Jag skulle kunna ta en donator M50 för någon så kan jag bara provåka lite. Om någon skänker en M50 fullt fungerande runt 600-700 häst. Ja, men vi kan lysa den. Jag är sugen på att byta grenar också i VM. För jag har nu E36 anpassat och det betyder att det är väldigt tajt. Just det. I den här bilen så finns det plats och då är jag sugen på något annat. Det hade varit gutt kanske att man snickrar ihop ett. För snickrar ihop grenröret, då kan vi bygga klart avgaset och svetsa upp nya avgasfästen och allting. Så att det är också vettigt. Just insugssidan och där behövs inte så mycket för tryckrören. De bara sätter man liksom i hurricanen och inte coolen skruvar vi fast också. Lite, ja, det är bara lite svetsan och sådär. Vänta lite. Då kanske vi får svetsa fast den här järn istället. Mm. Men det är ju ligga en botten som är stark. Ja. Men om man ställer kivan här och sen sätter man skottgenomföringen här så att det liksom kylslaggen går rätt genom golvet och sen in i tunneln. Mm. Det blir ju sjukt, snyggt och gult. Ja. Bara lirka ut dem här nere. Mm. Det har varit jävligt coolt ju. Ja, det hade nog känts godare än att försöka dra dem här. Alla andra har ju i. Så. Men en tunnel som är ganska så stor och kan användas. Ja, som sagt, det går att sätta den i var deras sida bara. Runt hela vägen och sen fram. Så ja. Kommer upp på rätt sida och motorn går på. Ja. Absolut. Men... Tål att tänkas på. Mm. Vi behöver lite ripp, stetoskop, talk. Så vi kan måtta ut längden på slangen. Mm. För jag tänker inte köpa ett antal meter och den är en halvmeter kort. Nej, mm. Ja, precis. Sen tänker säkert många, varför inte i bilen? Men det finns ju en anledning. Ja, alltså grejen är att anledningen är i Sverige är det tillåtet. Utomlands är inte tillåtet. Ska du ha det utomlands så blir du tvungen att claim slangarna i en ytterligare plåt. Så att lägger dem i kupén så blir du tvungen att bygga en plåt som är något halv tjock tror jag då. För att kapsla in hela slangarna. Mm. Och det är skitmäckigt. Det är mycket jobb, för då måste du helsvetsa det va? Ja, det antar jag.
Ja, du, det är ju det är inte liksom bara, mycket jobb. Det är inte bara att göra en bockad plåt så här och sen lägga i, utan det är liksom Kebnekaise. Upp och ner, upp och ner. Så det känns inte relevant. Fast ja, en sak till. Du får lägga dem i någon brandsäker sån där hölje, slanghölje typ, som brandsäkert. Sånt fick man lägga i enligt formula drift, står det i det reglementen jag läste. Okej. Okay. Så det är ett alternativ, men ja. I så fall kan man lika mycket vattenslang typ. Det är en sån här vanlig gummislang. Ja. Du behöver inte åka av den, men det är så klänge och sånt här. Vi får se lite. Det är lite frågetecken på det, men vi ställer över fyra. Jag kommer beställa vattenkylan i veckan i alla fall, så jag kan börja rigga upp den. Precis. Sen kan man börja tänka. Ja. Gör allting färdigt till sitt slut, så att säga. Annars blir det jättemycket frågetecken. Ja. Och tanken är fortfarande att det ska vara öppet här bak då. Här bak blir det öppet nu. Det blir det, va? Det är min tanke. Mm. Så känns det. Alternativt är att lägga igen det här på. Tydligt någonstans. Ja. Det är mycket jobb alltså. Nej. Det är bara blåt. Okej. Okay. Men det känns onödigt. Jag tänker neråt också sen, det är väl... Ja, gaven måste ju rita på. Alltså det är inte exakt mycket jobb, jag bara känner ingen anledning till det. Nej. Finner inget behov. Och skulle det vara så att man har så bara, fan, varför inte? Ja, släng på en plexiskiva här då, liksom, och lacka den svart. Mm. Mm. Det går ju eftermontera. Poppen inte här. Men som det är nu så tror jag det kan vara ett gutt att bara öppet och sen en bra vinge på luckan liksom. Och så kör ut rutan här som jag tänkt. Ja. Och göra den lite holografisk. Mm. Så blir det nog smutt. Det är därför jag har lagt igen alla hål här. Mm. Så det ska liksom vara gutt. Ja, så. Och sen bara blått. Och så in. Oh. Jävligt clean. Ja. Men det är varmt här. Och det är fruktansvärt varmt. Här uppe är inget alternativ för det blir skithögt. Ja. Men visst, det går ju i så fall att skruva en plåt här och täcka in skiten. Ja. Gör det. Slangproblemet låter som en framtida grej. Ja, men det är sånt där man kan gå och tänka på dagarna. Mm. Skitbra, så kan man fokusera på jobb och på kväll. Men här sitter man. Ja, precis. Den jag byggt fast. Och jag har byggt fast. Jag slutförde det. Du slutförde det, okej. Så det är gjort. Nej, för jag tänker om den hade suttit i kardontunneln slangarna. Mm. Då måste de komma ut här någonstans. Så det är ju inte jättekraxigt med utrymmen då. Nej, men det blir typ här. Ja. Mm. Och så ska du upp en downpipe där nere. Mm. Eller ner en downpipe. Han har fullt med metallspån. Han gör sitt jobb. Vissa dagar. Det är inte skitbra att stå och nöta hål så du får massa spåner. Nej, jag tror inte det var. Då blir man en toffel. Nej, så ska vi ta och igga fast de här då. Vad är det? Det här är ju sprutmunstycken. Bramsläckan. Ja, just det. Och wires och grejer. Där har jag listat ut en riktigt bra grej vi ska ha med elen sen. Såna här sätter vi. T-kort. Det här är ju nozzles som det heter. Då sätter du på de här stumparna här. Ja, man får ta av höljet här. Så trycker du på dem bara och sen sprutar det här när du drar i vajern. Och sen har du muttra här för att kunna göra hål i genomföringen. Så du kan trä och sen så drar du bort. Så sitter den bara. Du kan sätta dem med bumpan också. Men då finns det risk att de börjar... Så. Och sen dagen som det börjar brinna så sprutar de på taket. Tårna liksom. Så om man sätter dem i bumpan, se till att kontrollera varje gång det kör ut så att de inte har guppat ner och lagt sig mot tårna. Sen är det lite vajerlås med cykelvajergrejer. Cykelvajer? 6 feet och 12 feet. Den här kommer vi få korta. Så vi gör extremt kort väg till brandsläckan inifrån. Och den här kommer bli jättebra. 12 feet, vet du hur mycket det är? En distans. Det är 12 feet där. Ja, okej. Okay. Jag måste tänka.
Alltså. Nej, men annars är det inte mycket mer. Det är inget att dra ut på, utan vi kommer beställa mer grejer och vi kommer sätta lite om också. Mm. Tror jag. Han tror det bra så. Utan jag ser mig på att plocka i stolarna. Bara för att kunna provsitta lite och känna att det känns gult. Kör. Sen ska du dunka fast batteriet med. Sen ska vi inte göra mer, mycket mer bara för brandsläckaren, utan det blir nog bra sen. Och det kommer man ju åt även om stolarna i. Blir batteriet idag eller imorgon? Jag har ingen festen. Jag har inte beställt någon batteri. En annan dag, men. Jag håller på att tjata på Spiring att de ska ta hem det och sätta det i sin webbshop. Eftersom att de säljer batterihållarna. Så tyckte jag att de kan sälja batteriet. Ja, just det. Men det kan ha lite med schemansvar och grejer i, om man ska ha det på lager och så vidare. Mm. Kanske man höjer ribban för brandfar lite. Annars så beställer jag batteri. Men jag köper det gärna på Spiring. För att det funkar väldigt bra därifrån. Jag har köpt allting härifrån så länge. Och det känns ruskigt bra. Förutom... Nu är det där borta. BSR har jag fått brandsläckan. BSR har jag beställt brandsläckan av. Även bromsar till 330 fram. Har jag gjort. Och sen även lite... vad heter det? Polyuretanbussningar till bakvagnen. Har jag beställt av BSR. Och likadant polyuretanbussningar, länkarmarna fram där. Det kommer från BSR att göra. För Spiring säljer inte brandsläckare faktiskt. Gör inte. Så det var bra att BSR hade det i sin shop. Mm. Så de kompletterar varandra. Annars har jag köpt det här från Spiring. Hört. Sen kommer få något mer. Nej, det är sant. Jag tror fan det är sant faktiskt. Vad ska man skratta? Jo, men det är allt kommer från Spiring. Ja. Så det är gult. Ja, det är rattstången då. Ja, en bivack fick jag rassa. Ja. Annars är det från Spiring. Och BSR. Ja, så kan vi ju fortsätta då. Stötdämparna. KV-dämparna. Ja, men de har inte köpt till den här bilen. Ja, det är sant. De var ju till min BMW från början. Ja, just det. Det är sant. Men det är bara en bomb. Nu gick BMW så pass fort ändå, så då slapp vi det. Behöver vi inte spela ut den i den stackars bäver. Men om någon vill köpa BMW så skriv till mig så kan vi nog göra en leveransklar till gasbil. Så kan ni få provköra lite. Han vill också köpa. Vill Oskar köpa? Så det är budkrig. Oj, oj. Vad är det uppe igen så länge? 100 minst. Oj, oj. Minst 100. Ni hörde. Han går fort. Han går fruktansvärt fort. Ja, det gör en fan. Mm. De säljer väl inte BMW med motorn eller? Nej. Nej, det är inte så jävla fort om vi plockar det. Vi gråter. Han är greppfull och jävligt aggressiv. Framvagnen har vi gjort lite goda grejer med voice-följet där. Så han rör sig fint, gör han. Så har vi reservdelar till Magnus också. Ja, det har du. Framvagnen är ju ny inför Sundsvall, så det har bara gått en körning. Ja, det är jättemycket nytt inför Sundsvall. Eller ja, Sundsvall, ja. Vi gjorde en framgångsservice inför Sundsvall. Ja, precis. Ni får ta en titt på BMW någon dag, helt enkelt. Ja, det får vi göra. Både kit finns det liggande som är lite extra grejer. Ja. Ni får göra en annonsvideo för den, så får vi se. Också. Precis. Förgjort, det tycker min stämpare finns. Det var allt för idag, tror jag. Tack så jävla mycket. Skriv om ni vill klaga, annars så skickar ni en tumme upp. Annars känner vi så. Har du något så här, Snoken? Nej. Nej, han är nöjd. Får du något så bra, så skruvar vi med något annat nästa gång. Gud, typ. Ja. Vi har bara satt lite brandsläcker då.